E-svenska befinner sig i Göteborg. Vi är här med damlandslaget för att se dem spela FIFA 16. Det är för första gången damerna också representeras i FIFA. Jaha, hur tycker du det går? Jo, sådär. Emma, vad tycker du? Vi har kastat över frågan bara. Just kommit in. Har ni spelat förut? Inte så mycket. Kommer ni börja spela mer nu? Ja, men det tror jag. Ni måste ha det på spelarbuss åtminstone. Ja, faktiskt. Det hade varit roligt. Jag tror att FIFA 16 kommer göra att fler ungdomar blir intresserade av att spela fotboll. Vi är ju med, damerna, i den här versionen. Så jag tror att fler tjejer kommer bli intresserade av att spela både spelet och fotboll. Och såklart känns det jättehäftigt att få vara med i spelet. Och jag kommer absolut spela det. Tror du med lanseringen av FIFA 16 damlandslaget är med i den? Att fler tjejer kommer börja spela FIFA och spela fotboll? Ja, jag tror absolut att fler tjejer kommer att börja spela fotboll. Och med lanseringen av FIFA så tror jag absolut att det kommer att bli större intresse att spela med sina idoler och även få mer intresse för att själv börja spela. Så det tror jag absolut. Känns det inte jävligt kul att kunna köra med damer nu? Ja, det är jättekul. Jo, men faktiskt. Det är kul att se sig själv, men se sina lagkompisar. Kommer du börja spela mer nu? Jag vet inte, jag får se. Min pojkvän spelar mycket, jag kanske får lära mig lite av honom. Tror du att intresset ökar för till exempel e-svenskan också? Ja, jag tror att nu när damerna är med i FIFA 16 så tror jag att det kommer vara fler tjejer som är med i e-svenskan nästa år redan. Så att, jag ser bara väldigt mycket fördelar med det.